Nah, men senare på dig och välkomna till dagens avsnitt. Vi ska nu ta och kika igenom lite vad vi har lirat sen senast. Nio matcher tror jag vi har lirat. Något sånt där, sen vi såg senast. Och det blir en liten miniseriefinal. Där har vi nog titeln på videon redan här. Om vi kikar på tävlingar så en match mindre spelad leder ligan. Vi kan göra ett litet ryck. Eh, annars är det ju supertämt jämt på topp fem här då. Eh, Verona som vi pratade för något avsnitt sedan om att de skulle gå rent har inte gått riktigt rent men eh, femte fjärde plats 25 poäng tredje andra plats 26 poäng och vi ligger på 27 men förhoppningsvis 30. Eh, om vi kikar på matcherna vi har lirat sen vi såg senast. Vi såg senast vid Hernana. Så var det 3-1 mot eh, Monza. Eh, Monza, som om ni inte vet om det, så kan vi ta och kika i den här, eh, om ni inte visste om det, ägarna till Monza. Har vi... Nej. Det var inget. Jag trodde att det var Galliano och Berlusconi för. Det är ju inte här. Jag har blandat ihop klubbarna helt enkelt. Vi kommer nog, jag kommer nog hitta vilken klubb det är. Men jag förmår för att det var Monza de har köpt upp. Am I, am I all tokki, in the heads? Kriminase? Nej. Specia? Nej. I don't know. Skriv i kommentarerna om du vet vilken klubb det är de har köpt. Uh, anyway. Um, Retvinst, Diambo, Ferrari. Um, och uh, matchen efter 1-0. Uh, backen där, nicka in rädda oss i den elfte minuten. Lecce. 0-0. Kryss igen. 1-1. Mykovic i Sen torskade vi faktiskt en match där och Campo och Di Francesco gjorde mål. Matchen efter vann vi igen, Diambo. Jag har haft en fin säsong, Diambo. Inga mer mål gjorda för våran del, men det blev ändå 1-1 mot Modena. Como 4-1. Borelli 3 mål. Alda Soro 1 mål. 2-0 mot Frosione Borelli, Galano. Borelli har varit het, ska jag också säga. Eh, sen var det 2-0-torsk mot våra historiska konkurrenter, Ascoli. Eh, och en 1-0-vinst senat mot Venezia. Och det var ytterligare Mikolajewski, Där satte jag är, äntligen. Eh, nej, det. Äntligen. Namnet alltså. Men man kan ju nämna mot Monza. Vi kan klippa in det målet där från Diambo. Som är en man utav stora mål. Um, mycket, mycket fint mål av Diambo. Återigen. Så, uh, ja. Och då har vi då dagens uh, match och de här låg ju tvåa, tror jag det var. <laughs> Inför förra matchen, innan jag mötte Venezia, så låg de tvåa. Nu ligger de femma. Och Crotone låg trea och då ligger de fortfarande kvar. Så tanken var att det skulle bli en liksom, liten final här i ligan redan ungefär hälften in av säsongen att vi skulle möta tvåan och trean. Nu blir det trean och femman. Men ja, det kommer bli spännande två matcher. Och jag tror att vi kör en liten fin highlight repertoar på det. Vi hade också ett övergångsfönster som stängdes där ingenting egentligen hände. Vi lånade ut några spelare utöver det. Ingen som kom eller ingen som gick. På deadline day. Så vi gör så att vi bara hoppar in i matchen mot Verona. Med en viktig, viktig match för oss att, uh, att kunna vinna. Så vi möts vid laguttagningen. Ja, då är vi framme vid lag, laguttagningen inför matchen här mot Verona och vi ställer upp med i princip den bästa elvan vi kan köra. Borelli upfront. Mikovic... Mikov... Mikov... Mikovci... Mikovci. Satte den där. Galano till höger, Diambo, Bove, Begonia, Enzita, Lisalde, Guanini, Reynolds och Di Janero. En spelare dock som jag vill hylla som inte har varit så här kanonhet egentligen, men som vi fick in då på våran ungdomsintag är ju Penatti. Davide Penatti, 15 år. Jag har fått spela lite. Två matcher från start, ett inhopp. Jag tycker han kan absolut tillföra mycket den här säsongen redan som 15-åring. Så håll utkik efter den namnet. Så är det. Så, viktig match här som sagt. Vi kan dels tvåla dit de som tippas etta. Tittar vi deras startelva Ampel känner jag igen som namn och ja, Geng känner man igen. Kvalitetsspelare som de har. Men vi kan också som sagt trycka till dem och sticka iväg lite i serietoppen här. Det vore ju trevligt. Jag hade en, en sektion där innan. Torsken mot Empoli som gjorde att vi kunde ha dragit iväg, men nej, det blev inget med det. Där har vi en hörna och det är farligt och det rensas. Som De tur är. Vi har go-line technology som visar att den det var inte mål. Tackar vi för. Här då, hörna åt andra hållet istället. Ja. Aj, aj, Jag får springa och hämta den. Kan han starta upp spelet igen? Lirar över till Galano, Reynolds. Oh. fint lir. Oh. Borelli med nicken. Sita minkast. Nu då? Mikovicci. Aj, aj, Hasse. Vad är det för pass? Nu då? Vi vinner tillbaka bollen. Mikovicci, kan han spela in en bättre boll den här gången? Han lämnar över den till en Sita. Vi rullar runt. Vi rullar runt den. Åh, oh, det är ett fint mål av Bove. Det blir inget variant på den här som det blev för några avsnitt sedan. Men Bove ändå. Med ett underbart mål. Vilken släggare. Vilken släggare. Rakt upp i nätet. Oj, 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 oj. Det blir faktiskt att dra in den gamla Gamla reklamen som vi hade på... Um, var det den svenska Journeymanen va? Ja, det kan det nog bli. Kvarten kvar, ingenting händer. Det är nästan som att man inte vill röra någonting, men vi vet att det kommer bita oss. Wow, va? Om vi inte gör något. In med Santini, som fortfarande är lite sur. Alda Vi byter yttrarna och ser om vi kan få något läge framåt. Men som sagt, helt nöjd om bara matchen slutar här och, här och nu. Men nej, här kommer Hellas. Övertid. Bortdömt. Kom igen då man. Det är bortdömt. Viktigt. Mycket viktigt. Ja, men du... Se. Tre gubbar som står super upside. Nej, inte. Inte på det här sättet nu. Uh, jag har Franco och jag har Kyoza. in Kyosa. Aj, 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 Hasse. då. <laughs> Fem. FM, why you have to be like this? Varför kan man inte bara få ha en trevlig stund? Varför kan man inte bara få sitta och spela och ha en liten trevlig stund, FM? Chi oh. fick jag. De gjorde två mål. På tillägg. Först var det bortdömt och då tänkte FM. Men Hedde, så kul ska du inte få ha. De ska få göra mål i highlighten precis efter. Jag är inte bitter, men... 30 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen och bajamaja i Krakow. <laughs> uh... Nej då! Nej då, jag är inte bitter. <laughs> ja, ni ser ju tabelläget. Vi leder fortfarande med två poäng och vi ska nu mata Crotone ytterligare en toppmatch. Så uh, vi gör som vi brukar. Vi hoppar direkt in till nästa. Ja, men visst vet du då är vi tillbaka här inför nästa match och du vet hela Sverona som låg sexa nyss. De ligger plötsligt på första plats uh, såklart med en match Mer spela då, men eh, ja, de började sätta press på oss. Och eh, det hade inte varit något problem om vi hade varit klar tvåa, men som sagt, det är en topp fem. Fem lag som verkligen blandar sig i och nu även Ascoli verkar dyka upp här också. Om de vinner nästa match. Um, ja, CRB, som första tio omgångarna tyckte jag bara var en valk i en park um, börjar bli lite lite svårare. Ska jag säga. Um, utöver det så har vi då Alda Sorro som kom och klagade och sa att han ville starta mer. Galano. har inte haft riktigt lika fin säsong som han hade förra året. Han är 31 år. Borde ändå egentligen gå före, men vet du vad, bara för att han vajnar om att starta, så startar vi Alda i den här matchen. Uh, Borelli, gjorde han något vettigt förra matchen? Det gjorde han inte va? Nej, 6,3, det var nog en av hans sämsta matcher på länge då. Vi längre in Vroom Vroom Ferrari som man kallas nu för tiden. Uh, yes. Och vi ser hur det här artar sig. Ytterligare en klassisk, klassisk sexpoängsmatch. Uh, nu tittar jag inte på deras lag. Uh, deras 11. Men den kommer här. Oh, Messias känner vi igen. Junior Messias. Milan-spelaren nu för tiden. De gav Milan lite hopp här i Champions League. Bör också vara kvalitet. Jag kan ju säga så här att egentligen borde jag inte vara med och slåss. Oh! oh var inte det mål? Matchminut 1, typ. Jag tyckte det rasslade i nätet där, men ja. No. Vet inte om jag är så duktig att jag klipper in en liten repris på nätet där. Aj, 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 Hasse. Här är det farligt, Grotone som väl åkte ut förra säsongen. För förra säsongen. Och de är som sagt. De här topplagen är några klasser bättre än mig. Lite mer kvalitet på alla positioner. Egentligen då. då kan vi blanda oss i toppen redan första året så är ju det faktiskt bättre än förväntat. Eh. Reynolds. Oh. Aj, aj, aj. Messias här. Rensar rakt ut på deras mittfältare. Aj, aj, det måste vara offside. Inte offside? Det måste vara offside. Va? Mål tilldelat. Hallå, eller? Stora... 14 meter offside. Ah, tvek på den va? Här kommer linjen. Ah, Okej. Okay. Det är en sita som av någon anledning står väldigt, väldigt nära deras anfallare och våra, våra innermittbackar står alltid spark till dem. Okay. Våra mittbackar står alltid så här nära varandra i, i, i typ alla highlights jag ser. På de här highlights på mittbackar. Här kommer Guanini. Sorro. Fram. Ja. A. Ja. Gol. Det är fint när man hittar det här liret på gubbarna. Mikovic. Mikovici. Som jag, alltså jag har alltid problem med att uttala hans, hans namn. Har du något bra smeknamn på Mikovic? Claudio Mikovic. Skriv i kommentarerna. Jag döper jättegärna om honom. 1-1. Ringer det här igen? Det gör det. Det ringer. Det är Matteo. Bianchetti på övertid i första halvlek. Ja Ja. Det är en svår match som sagt. Men eh, ni har faktiskt haft otur oh, så här långt. Det måste man ändå säga. Så vi klämmer in en uppmuntra här i den här highlighten. Ah, lite dåligt uppspel där. Ferrari kunde nog ha tagit lite mer djupledslöpning där kanske. Sala. Och det är 3-1. Det är Junior Messias Junior. Um. I'm not the happiest campers. Vi måste ju gå för det. Två mål underläge. Um. Something has to go. Uh, cuts to gives. Rari ut. Eller ska vi köra... Vet du vad? Time. To do... The double forward. Play. Um, Begonia ut. In Borelli. Offens väldigt offensiv klickar jag väl ändå inte på spelet. Lugn och fin. Det här var ju bra för Crotone och inte så bra för Pescara det här resultatet. Som Sven-Göran Eriksson skulle ha recenserat och analyserat det. Med Ferrari! Vroom, Vroom. 3-2. Måste vi gå allt offensivt. A.K. Simulera bort hela matchen-knappen. Vi vet alla att Sällan ger någonting att gå väldigt offensivt. Aj, aj, aj. Kan vi kontra? Och det är där som är en stålmannen och räddar bollen på mållinjen. Han snår bollen. Den blir blockerad. Kan vi klämma in 3-3 här nu? Om jag nu, piskar. Straff. Straff, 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 straff. måste vara straff. Jadå! Brom, brom, kom igen nu! Get in, Lads. 3-3. Åh, oh, nu är man ju... Nu får man ju hybris här. Ska vi gå för 4-3? Ska vi gå för 4-3? Ja. 3-3 slutar matchen och vi gör mål i 84 och 89 Det är Mr Ferrari himself. Franco man. Eh, Relativt nöjd ändå. borta match mot det här topplaget. Kniper en pinne till slut. Eh, och Boller också serieledningen. Det är ju vackert att se även om det är extremt tight i toppen nu. Um, ja Spännande. Uh, är det någonting vi ska visa innan vi säger det då? Det är ju ekonomi fortsätter ju då att gå som det går. Nu går vi inte två miljoner minus varje månad, nu går vi typ en och uh, en halv miljon minus just nu. Uh, av någon anledning, så kan det vara. Um, när det gäller statistik <går> Det är Borelli och det är Ferrari som gör mål. Galano gör mål, Diambo gör mål. Um, snitt totalt. Borelli, Diambo, Mikolajowski Ferrari, Guanini. En sista är de bättre spelarna här. Krekko faktiskt en av de bättre. Trots sina Affliga attribut, slash stats. Oh. Um, är ju, nu är ju varje match är ju livsaviktig. Cosenza på 19 plats med en ganska fin romaesk logo. Dadella eh, 14, så nu har vi lite... Ja, det är Donene. Orde... Ordenone, säger man kanske. Med en väldigt futuristisk logo eh, Som ligger på femte plats, som är det svåra laget. Sen börjar ligan om här då i januari. De har vi det halva säsongen strax. Um, ja, jag vet inte när vi kommer tillbaka. Vi får se. Det är som sagt jämnt skägg den här säsongen. Um, men styrelsen är mycket, mycket nöjd. A plus. Jag låste upp. 90 eller mer förtroende. Achievement. med trevligt. Ja, um, it's all looking, go, looking up Millhouse, eller vad säger han? It's all coming up Millhouse just nu. Um, pretty good all over, skulle jag säga. Uh, jag kniper gärna första eller andra platsen, men uh, ja, vi får se. Helst inte kval. Helst slippa kval. Antingen etta, tvåa eller nya. <laughs> vad jag föredrar nästan. Um, yes, men eh, där har ni ett litet mini toppmöte avsnitt. Och ja, nästan halva säsongen spelad och vi har ju renumererat på den här första platsen sedan omgång ett och ett halvt. Så är det. Okej. Okay. Tack för eh, ditt support. Eh, vill du kolla på mer Youtube så kan jag rekommendera inverterad ytterback. Han lirar med Dalstorps IF. Vilka är det undrar du? Ingen aning. Gå och kolla på hans video så får du reda på det. Så ha det så gött!